sen när jag träffade folk som jag kände skämdes jag något så kopiöst. Jag kände mig som en fruktansvärt dålig mamma och människa och kvinna. Jag hade ett fint arbete, jag hade ordnad ekonomi, så jag hade allting som jag behövde. Men sen när jag fick corona och blev sjuk så blev jag väldigt sjuk. Och när jag blev frisk igen från coronan så kunde jag helt enkelt inte arbeta. Och till slut tar ju pengarna slut när man inte jobbar ju. Och jag gick in i väggen då som sagt och då struntade jag bara i allting och bara åkte därifrån och lämnade alltihopa. Gjorde nedskärningar på jobbet så hade jag inte råd med hyran längre. Och då bad jag om hjälp hos myndigheterna och fick ingen hjälp för att jag var självförsörjande, sa de. Och då blev jag hemlös med mina tre barn. Första natten ute då sov jag i en busskur vid centralstationen. Och satt där och grät helt enkelt. Alltså det kostar att ha ett missbruk och jag är ganska brutal när jag missbrukar. Då blir det så att jag struntar i typ alla räkningar och så och det går till droger istället. Det är liksom man är gift med här amfetamin. Alltså han går före allt. Han är en stark kraft för han har alltid funnits där för mig. Det är inte själva missbruket i sig som är problemet, det är allting som kommer runt omkring. Idag är jag drogfri, sen över 18 år tillbaka. Har fantastisk kontakt med mina barn, har fått ett helt gäng med barnbarn. Har ett fantastiskt liv.